och välkomna ska ni ha till en ny video på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle köra lite Noob Train här i Roblox. Så vi sätter igång. Okej hörni, och ni vet kanske om att det är midsommarafton i dagens liksom läge. Och varför inte köra lite roliga spel då? Eller roligt spel. Så vi tänkte köra lite Noob Train här. Och det man kan göra så... Här står det noobs, en noob, boom, två noobs, tre noobs, fyra noobs, fem noobs. Nej, oj, nej. Ni fattar nog konceptet här i det här, alltså, och så följer de efter oss. Så vi kan också göra speed, vi kan göra 32, kanske, gånger 2, liksom så. Och så kör vi lite så här. Man kan liksom... Här har vi trains också, så vi kan sätta dit. Vi har lite grön, sådär. Har vi så. Sådär kanske. Jättefint! Och sen kan vi ta avatar size. Så. Oh my god, kolla! Så nu kan vi liksom vara så här. Så nu sätter vi igång, hörni. Avatar, toggle. Ska vi ta någon rolig person? Vi kan ta... Vad säger som Milo? Så vi skriver in hans namn här. Monster 498. Sådär. Så blir det... Nej, vänta. Så blir det han här! Tjena Milo! Här är Milo. Även fast han inte är här i spelet då. Nu kan vi få en Milo. Kan vi resetta här. Sådär. Och nu är han här alltså. Hej hej. Kolla, det ser ut som att det är faktiskt Milo som är här nu. Settings så kan vi ta här. Är det 6? Vad händer? Så det blir något konstigt här när jag sätter på det där. Ska vi prova att köra 100 Milos? Jag kommer följa efter mig här. Sådär. Och så kommer de hoppa samtidigt när jag gör det här. Så det här är jätteroligt. Alltså, man kan ju ändå fixa lite där. Då kan man gå en cirka så här. Kommer de komma så här. Och så hoppa alla. Och så, det kan ju bli jättekul våg liksom. Går vi igenom här. Går vi igenom här. Och nu börjar det faktiskt lite lagg här. Åh gud. Det börjar liksom bli lagg för att alla hoppar samtidigt. Åh, kolla. Nu blir det liksom en hel våg här. Oj, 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 oj. Nu kör vi någon annan. Jag kommer åka... Jag vill bara säga först. Jag kommer åka iväg till ett ställe. Typ, jag kommer vara där typ i 2 veckor. Och jag åker om 3 dagar, så... ja. Det kanske inte kommer ut någon video, så jag vet inte. Jag kanske har spelat in i förväg, men hoppas att det inte gör någonting. Vi kommer vara kanske utan videos i 2 veckor, eller inte utan videos i 2 veckor. Jag kommer lägga upp varannan dag också. Så att, och vill ni att jag ska spela in själv så här, med ingen gäst, såklart så kan jag göra det. Det är bara att säga till. Men jag tycker att vi sätter dit någon annan här som kan springa runt här med mig. Så vi är här. Så vi skulle kunna ta... Vi skulle faktiskt kunna ta mig. Oj. Så där. Så nu är det mig här. Kolla. Oh, yes! Det är jag. Men jag har inte skrivit in något. Vänta nu lite här. Så nu är det 5 av mig. Kolla här. Kan vi ta bort det så? Så, kolla nu är det 5. Vänta. Vilket jag hade... ja. Så... Alltså, nu måste vi här... så kan vi köra... Sådär liksom. Vänta. Det är 3 här. Bort de andra. Där är de. Tjena, tjena. Skulle vi kunna ta någon i spelet kanske? Oj. Vi skulle faktiskt kunna... Gör det lite så här också. Oj, oj. Så. Nu är det jag liksom bara stick som mig här som går runt. Katt. Min katt är till och med en stick. Alltså. Oj. Kan vi, och så kan vi göra så här. Head. Oj. En stick. Med big head.
Oj, oj, oj. Gå runt här. Kan vi göra längst ner så? Men så. Alltså. Minsta huvudet, sådär. Och sen kan vi dra ut bredden så. Eller inte bredd då. Jag vet inte. Kan vi få upp den lite sådär. Nej, hela min katt är platt. Oj, oj, oj. Oj, det blev raketer. Kolla liksom, nu är det vi här som går här. Oj, oj, oj. Kan vi hoppa upp här? Boom. Och boom. Och boom. Så, vi skulle faktiskt kunna göra så här. Head. Så, kolla här så. Kolla hans. Ja. Vi tar någon från spelet, så jag kommer alldeles strax tillbaka när vi har, när jag har sett någon som kan ta. Okej, så nu har jag en här som vi kan ta i från spelet då. Det är he. Och sen är det 6446. Så jag tror att det är det rätt. Precis. 45. Så nu är det han som följer med mig i det här spelet. Så det är liksom jätteroligt så här liksom. Ja, jag borde bara glömma grönt för att de är inte med mig. Och ska vi kolla här. Det är liksom inte någon här, ser jag. Jo, där borta är det. Så kolla. Alltså, kolla. Ja, man kan göra jättemycket grejer. Alltså, vi skulle ju liksom kunna göra 30 och sen typ 10. Då går vi jättelångsamt. Vi hoppar knappt. Liksom. Kan vi ta 0 så kan vi inte. Vi kan inte ens hoppa då. Och så kör vi. Vi kör 500. Och så kör vi 10 noobs. Och så tar vi en till från spel. Så kommer alldeles strax. Hörrni, jag vet inte vad jag har gjort här. Men det kommer typ konstant folk här. Från spel. Oh my god. Vänta, nu måste vi göra så här. Size allting på maximal. På allting. Oj, oj, oj. Oh, kolla nu alla här liksom. Ni förstår mig. Alltså, det här är sjukt. Man kan göra hur många som helst. Vi kanske 1000, vi kanske 1 miljon. Och det kommer börja lagga väldigt mycket. Så att jag skulle inte gjort det här. Åh oh, nej. Oh my god, vad många det är. Vi måste stoppa. 10 noobs. Kom igen. Okej, bra. Okej, så. Alltså. Kolla då, se. Jag hinner inte ens med mig. Så nu gör vi bara en random här. Boom, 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 boom. Sådär, nu vet jag. Det här blir ganska bra ändå. Alltså, nu följer alla med oss. Liksom. Man kan göra ganska roliga grejer ändå. För liksom det här. Har vi någon annan? Vi kan bli jättesmå. Så nej, jag kommer inte kunna gå. Nej, vänta. Jag måste göra huvudet lite större. Jag måste bli 40. Då får det bli 41. Sådär, nu är det bra. Vänta, vart är mina. Här kommer det alltså. Alltså det här är jättekonstigt. Spel, men ändå jätteroligt. Liksom. För att kolla på mina ben. Kolla på det här. Jag kan liksom inte ens gå. Vänta, hur man ska. Nu tar vi 50. Och vi tar. Visst, vi kan inte ens hoppa. Ja. Vi tar. Ska vi köra 500? I hopp. Oh my god. Åh, gud! Åh! Alltså, kolla! Ja, vänta, vi måste sätta på, vänta, 50 noobs. Åh! Oh, nu kan vi se allt. Kolla alla! Oh my god, det här är helt kolla vad coolt ser ut. Man ser liksom alla streck och sånt. Som vanligt så länkar jag alltid spelet ner i beskrivningen så ni kan checka in det och ha lite roligt också. Vem vill inte ha roligt på midsommar liksom? Midsommarafton. Hoppa upp här. Woo! Sådär!
Alltså, det ser ut som fyrverkerier. Oh, nej, det är inte nyår. Så. Kan vi vänta? Jag kommer tillbaka när de har... alla har kommit hit. Okej, hörni. Så nu har det blivit 50 här. Och nu kan vi gå. Hoppa. Oh! Oh my god! Kolla på det där! Åh, oh, men gud, alltså. Kolla! Alltså, det här är ju jättesjukt. Kolla! Oh my god, vad coolt det ser ut! Oh! Kan vi ta en annan färg på den här? Röd kanske syns väldigt mycket. Och det... Kolla! Alltså, det här är... Jag vet inte hur jag ska säga, alltså. Vi kanske kan... Vänta nu lite här. Kommer strax. Jag ska göra en liten grej. För ni kan se vad jag har gjort. Det är sjukt. De blir inte små. Jag är liten och de blir inte små. Jag skulle liksom... Nu går vi! Woo! Kolla vad coolt! Alltså, det där är jätte... Oh my god. Gud. Alltså, det här ser så fränt ut, alltså. Gud. Hörrni, om ni gillar videon så får ni faktiskt tumma upp den. Skulle uppskattas väldigt mycket. Kan vi få 15 likes på den här videon så skulle jag bli jätteglad. Och prenumerera. Glöm inte att prenumerera också för att jag ska få 400 prenumeranter så att vi kan live. Oj, alltså. Det blir kaos här. Alltså. Ja, ha det så bra. Hej då!